Nu får ni se en liten mexikansk solnedgång här bakom mig. Det är otroligt vackert. Det är så man kan knappt se sig mätt på färgerna. Jag vet att det blir aldrig riktigt lika fint på film, men jag kan ju försöka i alla fall. Idag är det mindre än 2 veckor tills jag är hemma i Sverige igen. Jag har varit här i 7 veckor nu. Det har gått fort, jag känner mig pigg igen, har hämtat mig efter sjukdomen, så att det är väldigt, väldigt skönt. Så nu ska jag bara njuta av de 2 veckorna som är kvar och bara ha det helt underbart, och sen är jag snart hemma i Sverige igen. Hej då!